Innan vi fortsätter nyårsdagen med ännu en lång film, Hotet från underjorden, får vi nu en förhandstitt på blåsningen. Vi har blivit något försenade här på TV3, men det är nu dags för nyheter och väder i TV3 Direkt med Pelle Rosjö. Det blir nu sensuell filmar på TV3 i Eden 9. Du tittar på TV3 och det är nu dags för nyheterna och en väderprognos från TV3 Direkt med Fredrik Birging. Något försenat måste Mike Logan ta i med hårdhandskarna efter en tragisk händelse i lagens namn. Det var allt här från oss på TV3 för ikväll. Vi fortsätter helgen i stil imorgon med bland annat Robin of Sherwood och Karate Kid 2 Mästerprovet. Till dess önskar jag Mattias Åkesson er en god natt. Vi ses! Söndagsfilmen på TV3 i Faderns namn handlar om en irländare som felaktigt tros tillhöra IRA. Klockan har blivit 23:25 och det är dags för TV3 Direkt med Linda Nyberg i studion. God morgon och välkomna främst alla barn. Nu är det barnprogramsdags här på TV3 och vi börjar med smurfarna. René, som vi brukar visa den här tiden, är tillbaka nästa tisdag. Nu är det dags för dokumentären om Hells Angels. Nu er der et par nye operationsmetoder, der bliver taget i brug på skadestuen. Værsgo. Nu til Birgitte Søndergaard og en mänskligt special om kvinnor i fängelse. Denna 13 dag och välkommen till barntrean. Vi ber oss nu till smurfarnas lilla by. Nu en dokumentär som avslöjar en hemlig koppling mellan CIA och mannen som misstänks för attentatet mot World Trade Center. Det är dags för kvällens komedifilm. Tom Selleck och Ted Danson finns med på rolllistan i Tre män och en baby. Brian har så absolut sansen för äldre kvinnor, men ingen sans för elementär biologi, kommer det fram i kvällens avsnitt av Evig Ulykkelig. Det är nu dags för nyheter och en väderprognos här på TV3 i TV3 Direkt med Fredrik Birging. Skådespelare som har svårt att få jobb. Se bland andra Rowan Atkinson. Jag lyckas få tag på några biljetter till en basketmatch, men Kelly stjäl showen i våra värsta år.
Du ser på TV3 och det har blivit dags att lämna över till TV3 direkt med Linda Nyberg. Och nu har det blivit tid för senaste nytt från TV3 direkt med Fredrik Birging. Klockan har blivit 19.00 och det är dags för nyheter och väder i TV3 Direkt med Linda Nyberg i studion.